Välkommen till genomgången om Malthus och Boserups teorier, som gemensamt handlar om befolkningsutveckling och huruvida vi kan höja resurstaken. Men innan vi tittar på de specifika teorierna och hur de kan hjälpa oss för att förklara hur framtiden kommer att se ut, så måste vi ha vissa förkunskaper. Dels så behöver vi kunskap om själva begreppet resurstak. Och resurstaket är ju de resurserna som finns på jorden eller på en specifik plats på jorden. Och resurser är ju ett väldigt brett begrepp. Men för att förenkla det lite i det här sammanhanget så kan vi tänka oss att hur högt resurstaket är beror dels på människans kapacitet. Om du tänker en tennisplan. Och så tänker du den här tennisbanan är ju då en odlingsmark för potatis. Och antingen kan du få ut 100 kilo potatis från den här odlingsmarken. Eller så kan du få ut 10 kilo potatis från odlingsmarken. Allt beror egentligen på din kapacitet, hur du vet hur marken ska brukas. Och ju mer kapacitet, mer kunskap du har om jorden och hur den ska användas, kanske desto mer resurser får du ut på den här ytan. Men allt beror ju inte på kunskaperna, utan det är ju också människor är också beroende av naturen, alltså de förutsättningar som finns på platsen. Och då är det ju så att blir det klimatförändringar så kan det bli mer torka på vissa platser. Och då blir det svårt att odla tomater och avokados eftersom det kräver mycket vatten. Det blir svårt att producera kött eftersom nötboskapen kräver också mycket vatten. Översvämningar kan förstöra risfält. Och det är ju också så givetvis att vissa platser har goda förutsättningar att odla och vissa platser har sämre förutsättningar att odla. Vissa platser har goda förutsättningar att fiska och vissa platser har inga förutsättningar alls att ha fiske. Så att resurstaket beror ju dels på människans kapacitet men också de förutsättningar som finns på platsen. Och resurstaket här nu då, så är det ju så att om man tar när vi var jägare och samlare så kunde man se att resurstaket låg någonstans på 10 miljoner människor. Alltså någonstans hade vi kapaciteten och förutsättningar att mätta 10 miljoner människor. Så att samhällena var ju väldigt små, de var ständigt i rörelse, för att tog maten slut på en plats så fick man söka sig till en ny plats. Och så fortsatte det. Tills människan utvecklade kunskap om jordbruket. Och när människan fick kunskap om att man kunde stanna kvar på en specifik plats och odla, så kunde man också visa att man då egentligen kan producera mer mat än vad man kunde göra i jägare och samhället. Och därmed så kunde vi också bli fler. Och i industrisamhället så utvecklades tekniken ytterligare. Och det gjorde också att vi återigen kunde höja resurserna. Och som du förstår så är ju frågan, kommer vi kunna höja resurstaket igen när befolkningsutvecklingen ser ut på det här sättet? Att vi beräknas bli upp mot 10 miljarder människor inom en ganska relativt snar framtid. Och för att svara på den frågan så är det ju så att då kan vi då ta hjälp av olika teorier. Och de här teorierna är ju då gemensamt själva ingången här att vi blir allt fler och därav ökar efterfrågan på mat. Och om vi börjar nu då med Malthus teori, den kanske inte är helt perfekt ritad, men det får du ta. Så menade Malthus då, han ledde för cirka 200 år sedan, att människan har möjligheten att höja resurstaket på sikt. Men vi kommer inte kunna höja resurstaket tillräckligt fort när befolkningen ökar. Utan då kommer ju då befolkningen då kunna pendla mellan det här resurstaket. Och då kan man ju tänka sig, varför ser befolkningsutvecklingen på det här sättet att vi blir allt fler och sen plötsligt blir vi färre och sen blir vi fler igen och sen blir vi färre. Så att det går hela tiden i olika cykler här. Och det Malthus då sa ju då var ju då att när vi börjar sätta press på resurstaket så kommer vi inte kunna höja det tillräckligt fort. Dels att vi inte har förutsättningar, kunskapen. Vilket gör då givetvis att det kommer bli
svält. Det kommer öka risken för konflikter mellan samhällen på grund av de här bristfälliga resurserna som finns att använda. Och därav så kommer då befolkningen att minska, både dels på grund av svält men också risken för konflikter. En väldigt pessimistisk syn på befolkningsutvecklingen och resursanvändningen. Och den som är mer optimistisk var ju då Boserup. Hon å andra sidan menar ju då att när vi blir allt fler på jorden, att det sker en väldigt snabb utveckling antalet människor på jorden, då kommer människan ha möjligheten att höja resurstaket. Och det baserade Boserup på att när människan är satt under press så kommer vi försöka lösa situationen på ett effektivt sätt. Och då utveckla nya tekniker och försöka effektivisera jordbruket för att få ut mer potatis på den här tennisplanen jag pratade om tidigare. Så det är själva teorierna. Men sen är det ju så att de här teorierna har ju också olika styrkor och svagheter. Alltså, kan vi tro på teorin eller inte om vi tittar upp lite framåt i tiden? Och där kommer jag alldeles strax avrunda med. Men innan jag avrundar med det så tänker jag att vi tänker dels Malthus är ju att vi sätter ökad press på naturresurserna. Det kommer bli mindre mat per person och svält och krig då kommer begränsa själva möjligheten för befolkningen att kunna växa, utan det kommer istället att minska. Så mortaliteten ökar. Boserup då innebär ju då att vi kan förbättra tekniken. Befolkningen kan fortsätta att öka, men vi kanske inte kan bli hur många som helst, utan befolkningstillväxten kommer att avmattas med tiden, och det har ju precis sett framför också när jag visar den här befolkningsstatistiken. Så att det här är teorierna, och frågan vi ställer oss nu då, om vi då tittar på den här som jag visade alldeles nyss, vilken kommer att inträffa? Kan vi lita på Boserup att vi kommer klara av det här och sen att befolkningstillväxten avmattas med tiden? Eller kommer vi bli betydligt färre 2050 på grund av att vi inte har kapaciteten eller förutsättningarna att mätta alla munnar på jorden? Och det finns mycket man ska diskutera. Jag kan inte gå igenom allt, men vi kan få lite tips här. Jag tänker att jag börjar med Malthus teori. Och för att sätta Malthus i ett sammanhang så är det ju så att lite mer aktuellt sammanhang så kan vi tänka oss att när vi har gått igenom saker som rör ekologiska fotavtryck som handlar om resursanvändningen och vi har pratat om bland annat USA, så har ju de en väldigt högt fotavtryck, vilket innebär att de använder väldigt, väldigt mycket resurser på grund av deras välstånd. Och det är ju samma sak med Sverige också, att vi ligger ganska högt. Alltså snittet man ska ligga på är 1,8. Vi ligger på då 7,6. Medan andra fattiga länder som exempelvis Niger ligger då på, i det här fallet då på 1,9. Var det va? Om jag inte klickar fel. Men vi kan ta Mali som ett som ligger på 1,6. Eller 1,4. Vi blandar ihop siffrorna lite. Men, och det här innebär ju då att vi överutnyttjar ganska mycket våra resurser. Och det är framförallt de rika länderna som överutnyttjar resurserna. Som sätter en ökad press på jordens resurstak kanske på sikt. Och det här kan man ju också sätta i relation till HDI. Som vi har gått igenom. För när man då tittar på HDI-utvecklingen så är det här fattiga, rika. Så ser vi ju att om vi tar världens befolkningsutveckling så ser vi att trenden är ju att vi stiger på HDI-skalan. Visst, Norge ligger ju väldigt högt och Chad ligger väldigt lågt. Men stora delen så är det ju, en stor del ligger ju här på 0,6. Och deras, och den här HDI-skalan som är otroligt positivt kommer att öka. Skolan kommer att utvecklas, fler kommer kunna läsa, fler kommer tjäna pengar och få ett bättre liv. Så det är en väldigt positiv utveckling vi har sett under den senaste tiden. Men om allt fler blir rikare så innebär ju också att pressen på resurserna kommer att öka. Och som ni vet så är det ju så att det sker ju då klimatförändringar, och här kan ju då skapa sämre förutsättningar att odla på vissa platser.
Och många platser som kommer få sämre att odla är ju speciellt i platser där det är väldigt fattigt. Så att Boserup kan man ju tänka utifrån ett globalt perspektiv att resurserna är begränsade. Man kan se att de överutnyttjas redan idag och det kan ju då påverka tillgången i framtiden. Det som talar emot Malthus kommer ju lite in på Boserup snabbt. Alltså den här svagheterna blir ju lite styrkor då för Boserup. Och Boserup på andra sidan menar ju då istället att vi kan ju visst höja resurstaket. Och det har vi visat genom historien. Vi visar ju gått igenom, kolla, vi har ju haft en utveckling. Vi har ju kunnat höja resurstaket, vi har ju kunnat bli fler. Och Boserup här då baserar ju dels väldigt mycket på, inte på Gröna Lund, men Gröna revolutionen som en väldigt viktig del. Där det skedde väldigt snabb befolkningsutveckling i Indien och i Pakistan. Men genom då konstgödsel så visar man att man då kunde odla mer mat inom ett område. Och därmed så kunde vi också föda en större del av befolkningen. Så då kunde vi då motverka svält. Människan har ju satts under press flera gånger, kanske inte bara i själva livsmedelsproduktionen, men det kan ju sättas i relation. En annan sak är ju då covid-19, att man då inom ett år lyckades då få ut ett vaccin som annars kanske tar 10-15. Det beror på att människan var satt under press, vi så snabbt fram ett vaccin och man la enormt mycket resurser då för att lösa det. Så historien har ju visat att vi har klarat av det. Men om man då tittar på Boserup så är det ju så att ja, så kan det vara. Men hur kan det då vara samtidigt att det finns vissa människor på jorden som svälter? Och det beror ju då att vissa platser kommer kunna höja resurstaket kanske. Och vissa platser kommer kunna inte kunna göra det. Så att den har ju då, kan ju bero väldigt mycket, om man tittar på ett nationellt och lokalt perspektiv så ser ju människans kapacitet och förutsättningar väldigt olika ut. Och Malthus har ju då kanske mer kanske ett globalt perspektiv på det här, även om man är 200 år gammal. Sen missar ju då Malthus vissa saker. Han missar ju betydelsen av handel, att man då kan handla med varandra. För att vi har ju också pratat om Japan i det här fallet, att de har ett väldigt, om man då tittar på biokapacitet som hänger ihop med ekolog eller resurstak, så kan man ju se att i Japan så är det ju så att man är ju ett av världens rikaste länder. Och de har ju egentligen inte kapaciteten att, eller förutsättningarna att föda hela befolkningen från Japans resurser. Men genom att de är så extremt duktiga på allt från med teknik och tjänstesektorn så blir de ju väldigt rika på det. Och så gör det att de kan importera mat. Men importera mat är ju också så att det beror ju lite på land. Att gå lite till Somalia som en lång tid haft ett inbördeskrig och ingen riktig statsbildning, så är förutsättningen att import väldigt bristfällig. Så att det man kan ta med sig här är ju då att vad är det som talar för att Malthus teori stämmer? Och vad är det som talar för att Boserups teori stämmer? Så att den här kan ju då användas då för att diskutera just det här. Ja, hoppas att genomgången har hjälpt till lite och titta på att det finns inget absolut svar på frågan, utan man får välja lite perspektiv att applicera när man då studerar vilken av de här teorierna man tror mest på när utvecklingen ser ut så här. Tack för mig!